شلونكم شباب؟ اخباركم؟ اليوم كانت تكون مظاهرات راح نروح عليها. نشوف هالمظاهرات اليوم وقت الأطفال، سحب الأطفال السوسيال، ونشوف نصور لكم إياها. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Enskild händelse, det är inte ett enskilt barn. Och de som skrattar, de vet inte vad de skrattar åt. Det är ganska fräckt att skratta åt människor som har fått sitt liv förstört av socialtjänsten. Det är inte så att det är ett enda barn man tar, utan det är 35 000 barn varje år. På 10 år är det 350 000 barn. På 20 år är det 700 000 barn. Vi pratar om var och varannat barn som har fått sitt liv förstörda av socialtjänsten. Och det här, det kostar vi, oss skattebetalare, 500 miljarder. Hälften av vår statskassa
visor. Det är på grund av rättsväsendet som inte följer lagen. Det är på grund av korrupta politiker som ser oss som är kända för pengar, som ser våra barn som kända för pengar. Vad har vi gjort så att vi inte träffar våra barn sedan många år? Vi har inte mördat, vi är inte kriminella, vi har aldrig använt vapen eller skjutit någon. Utan de som skjuter, de flesta som skjuter. Handikappade och 10 000 barn! Skänk på Sverige! Hur kom det sig att vi i Sverige vi har så många, jämfört med andra länder, barn som är placerade? Är vi i Sverige sämre än alla andra länder i världen på att ta hand om våra barn? Hur ska vi agera? Vi är uppe för samarbete. Vi som arbetar för barnens bästa. Barnens bästa. Det kommer inte någon som aldrig träffat barnen och familjen tillsammans i hemmet och bestämma vad som är barnens bästa. För att vi är biologiska föräldrar så vi vet mest. رجالي أولادي على بلدي بعد فقداني، بعد ما جينا على هذا البلد الفاضل هروبنا من الطاغي، من المجرم، من البراميل. جينا فقدنا أولادنا عند الأوروبيين، سرقوا لنا أولادنا. مناشدة لرئيس الجمهورية الجديد يكلم السفارة. أنا لا أحمل الجنسية السويدية، أحمل الجنسية السورية. مناشدة لرئيس الجمهورية أحمد الشرع. ذياب الطلال من حلب، أعيش في السويد منذ 8 سنوات. مطالبة لرئيس دولتنا أنه يهتم لي بهذا الأمر ويطلبني أنا وأولادي على بلدي. مناشدة لكل شخص مختص بالجمهورية العربية السورية. Evidensbaserade. Vill ni ta åtgärder så ska ni följa lagen och det ska vara baserat på fakta och bevis. Socialtjänsten säger vi behöver inte ha bevis för att ta dina barn. Vi behöver inte ha en anledning för att ta dina barn från dig. Exakt! طبعا شنو البرد صحيح 5 ماكو ثلج يعني بس شنو ناقص 5. شوفي ذا ما تحس بيها برد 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 مو طبيعي يا يابا موت احمر موت. هسه بس اوصل للمحطة طب شوية ادخل لو اشوف لي محل اشتري لي قهوة في شي. ايدي ما تحس بيها والله لا ايدي ولا رجلي. طبيت هنا شوي للدفتر واقف اشتري لنا قهوة في شي ونطلع نروح نتغدى اليوم فطر عراقي. اليوم كبة عراقية ويا سوب احمر مكانكم خالي. ناخذ هنا قهوة ناخذ السفر ونطلع. هذا صمون عراقي وخبز عراقي. اليوم غدانا باقي له دهن وكباية وعسوب رهيبة. وهذا البغدادي هاي باقي له دهن وهاي الكبة. يلا تفضلوا. وهنا يخلص الفلوج مالت اليوم. لا تنسونا باللايك والاشتراك.